Ja, vi har fått sällskap här i soffan av skådespelaren Moa Gammel, känd från filmer som Kärlek Deluxe, Tommy inte minst, och förstås huvudrollen i SVT:s Jordskott. Ja. Mycket hyllad sådan. Ja. Och nu, Moa, är du här för att du har skrivit en bok om genier. Mm. Så du är inte bara skådespelare utan även författare. Ja. Känner du dig hemma i den rollen? Inte riktigt. Det för mig författare är verkligen liksom den högsta kasten. De är någon slags gudagestalter. Så att, för mig har det bara varit fantastiskt att få vara en liten del av den här förlagsvärlden och åka till bokmässan i Göteborg och liksom få insupa den där speciella energin. Exakt, precis. Man får liksom, det har varit en fantastisk resa att få vara med och göra en bok. För vad du har gjort är att du har intervjuat 14 kvinnor som är förebilder till dig, som inspirerar dig. Några av dem är ju faktiskt författare. Vi har Märta Tikkanen bland annat. Ja, underbar. Författare har en väldig förmåga att liksom lyckas analysera inifrån och utifrån på samma gång. De har en så otrolig förmåga att kunna prata om sitt liv och sin vision och sådär. Så att det blev en del författare. Så att det är nog ingen slump att det blev många författare i boken. Om vi tittar på titeln Genier, så är det ett projekt kan man nästan säga. Det började med en podcast och nu har det blivit en bok där du har utökat och förlängt intervjuerna. Mm. Men om vi går till begreppet geni, så förstod jag det som att från början så var det nästan som en provokation att du faktiskt kallade det för det. Alltså jag tycker det är intressant med epitet och med namn, och speciellt namn som har en viss värdering. Mm. Och att man inser att ord är inte neutrala. Ord kommer med en värdering, och i värderingar ligger fördomar. Mm. Och just ordet geni har varit väldigt ganska exkluderande, elitistiskt, och har tillskrivit en viss typ av människor. Manliga och Nobelpristagare. Exakt. Ja. Så att jag tyckte det skulle vara intressant att se, men vad händer om jag söker upp personer som jag tycker är genier, och ger, vad är ett geni för mig? Jo, ett geni är en person som äger sitt eget liv och som på något sätt är autonom i sin egen vision om vad han vill göra. Men hur menar du då? Det. Äger jag mitt eget liv? Äger du ditt liv? Jag tycker att du äger ditt eget liv om du känner att du äger dina val och att du gör saker baserat på vad du vill göra och inte på vad andra vill att du ska göra. Och att du på något sätt får göra och jobba med det som du drömmer om att du ska få göra. Det är lite att äga sitt eget liv. Ja. Vad skönt! Ja. Ja. Och du också? Ja, alltså, projektet började lite med att jag kände att jag inte ägde mitt eget liv och att som skådespelare är man så mycket händerna på andras beslut. Och du får inte själv vara med och bestämma om du får vara med i en film. Du måste provfilma och du måste ställas mot dina kollegor som helt plötsligt blir dina konkurrenter. Vilket är en väldigt utsatt och sårbar situation som inte är så... Det är inte så bra att känna att besluten ligger någon annanstans än i ens egna händer. Liksom, så. Så att jag tror att jag sökte upp de här mina personliga hjältar för att höra hur de har lyckats. I alla fall hur det ser ut utifrån att äga sina liv och göra det de verkligen drömmer om. Trots en massa hinder och trots en massa motstånd. Och jag tror att det är väldigt allmänmänskligt, för det här projektet har blivit lite så att det ska handla om män och kvinnor. Det handlar inte om det, utan det är individer jag har sökt upp som jag tycker har intressanta historier. Och den här kampen de har fört om att få leva det livet de drömmer om, det är ju någonting som alla kan relatera till. Mm. Men vad är det som förenar alla de här 14 kvinnorna då? Jag tror att det är just det här inspirerande att de har ibland fallit, ibland tappat ansiktet. Många har varit utsatta för drev. Mm. Många har varit utsatta för fruktansvärda epitet från medier och sånt där. Birgitta Stenberg, om henne skrev man i en tidning att hon hade könet som checkkonto i någon recension. Alltså de har blivit väldigt, väldigt förminskade många. Och trots det har de bara fortsatt. De har bränt igenom hindren. De har rest sig upp, borstat av sig och gått vidare. TV4s Malou von Sivers har du också med i boken. Ja, precis. Som pratar väldigt mycket om den här åldersdiskrimineringen i branschen och att vilka får synas framför kameran. Att det är liksom en väldigt låg medelålder på kvinnor just. Medan man som man kan vara liksom 60-70 och få vara kvar och ha liksom pondus i kameran och sådär. Så att det är väldigt många i boken som pratar om det här att uppleva sig vara sårbara och ensamma och att man ändå lyckas ta sig förbi det.
Och det blir, alltså det var enormt inspirerande för mig, och jag kände verkligen efter projektet, och nu när man också har suttit med boken, när man får alla historier samlade i en text, att det blir en helhet i det som blir så inspirerande, och som också handlar om struktur mer. För podden var lite mer samtal, man kan lyssna lite då och då. När man ser allting på samma gång i en text så blir det väldigt mycket tydligare också. Och vad är det som har blivit tydligt då? Så om du ska säga några lärdomar från den här kvinnan som faktiskt har förändrat hur du är och vad du väljer. Det är väl också just det här att man måste våga uttala vad man vill. Man kan inte hoppas på att någon ska kunna läsa dina tankar om vad du drömmer om att göra, utan du måste våga utsätta dig för att säga jag vill göra det här, jag vet kanske inte om jag helt klarar av det, men jag tänker försöka. För att jag tror att det är också väldigt kvinnligt att man är så rädd för att misslyckas. Att man måste vara liksom 100 gånger bättre än det som redan finns där ute. Istället för att bara våga pröva och våga vara sårbar. Men du känns ju supermodig. Ja, men inte så, men du känns ju som tuff. Du står upp för vad du vill. Du har gått ut och sagt också att du är så trött på att få frågor om liksom det ytliga. Och sitter jag som skådis och så frågar de mig om mitt privatliv. Alltså, du är väldigt tydlig i dig själv. Ja, har blivit ännu mer så fint då? Att du upplever så, för att så upplever jag inte riktigt inifrån. Jo, men jag har inte givat dig förut. Ja, men, jag fejkar liksom. Jag fejkar en självsäkerhet, tror jag. Och det är väl lite så att när jag pratade med folk som jag själv, som Gudrun Schyman till exempel, som man tycker är liksom den starkaste personen någonsin. Och hon pratar i boken om hennes mardrömmar i början i riksdagen och när hon skulle hålla tal och drömde om att hon stod naken inför talarna. De här typiska osäkerhetsdrömmarna, att hon var jätteosäker. Men hon har någon slags att man kunde liksom fejka det här självförtroendet utifrån. Att så här, och till slut får man ett självförtroende genom att sträcka lite på ryggen och så. Exakt. Så att, det var en bra lärdom. Ja, man ska fejka det tills man... Och sen tycker jag en annan bra lärdom är att det här med att man ska vara så jäkla bra jämt, det är så att du behöver inte vara lika bra som liksom männen som finns där ute. Du kan vara lika dålig. För det är jättemycket dåliga män som gör jättemycket dåliga saker. Och så här, så att man behöver liksom inte känna att man måste vara så jävla perfekt direkt. Liksom. Ja. Och någonting mer? Jag bara suger åt mig här, det är jättebra. Ja, exakt. Jag tror det här också att man inte ska... man ska inte känna sig ensam. Det är väldigt många som pratar om en ensamhet i någon slags kamp och i någon slags strävan, och att man i det känner sig ganska sårbar, och att det är så viktigt att så här, våga sträcka ut handen till kanske till en mentor eller till en grupp med andra personer man tycker är inspirerande, för att hämta kraft ifrån kollektivet lite grann och inte sitta ensam och känna sig sårbar i det, utan försöka våga liksom säga till någon, säga hej, jag tycker att du gör fantastiskt jobb med det här. Jag skulle lära mig det. Kan inte vi ta en lunch eller vad som helst? Jag tror att det är jätteviktigt med nätverk. Det är ett väldigt bra tips. Ja. Sist men inte minst, Måga, men när är du mest som, när är du själv som mest liksom genial? Jag tror, alltså jag känner mig väldigt genial när jag läser böcker, för det är som att jag, att de här insikterna man får av att läsa blir någon slags självförtroende på samma gång, vilket låter kanske lite konstigt, men jag känner mig väldigt stärkt av att läsa. Det blir någon sån där liksom uppbygglig process. Ja. Ja. Bra genikick. Exakt. Att läsa. Ja. Jag håller helt med. Vi är jätteglada att du är här idag. Tack så mycket. Tack snälla för att jag fick komma. Tack.